Så vi gör så här, medan vi ser till att den som ska värma upp er gör sig själv lite uppvärmd innan, så låter vi Tore och Stanislav underhålla med lite musik. För varje dag som gått, ja, strängarna är smitt. Och grabbar melodier på gitarren fram jag lyck. Och min gitarr, jag kvinnlig fram. Och min gitarr, kom igen nu! Och min gitarr. Vi tar den en gång till, så gör vi det som den allra bästa genom alla tider i hela universum. Ping pong, inga speglar i Ilse, dock i stjärnskoppet. Skit när jag räknar till tre. Ett, två, tre! Kändes det, Christer? Ja, nu är det bra. Nu är han nöjd. Ni var jätteduktiga. En applåd till varandra bara för att ni var så himla bra. Nej, men nu känner jag. Det var ju vatten! Sol och koldioxid här. Du, är du snäll och fixa det här? Så här ska vi börja snart. Blir det bra, du? Ja, det blir jättebra. Tycker ni att de var bra, de större? Nej, de var så där. Men det gör inget, för det är ni som räknas, så det är helt okej. Nu startar de snart. Vad är kul det här? Kan du säga ja? Är det kul att springa med så här många som är lite gamla som du? Och det är kul det här. Ja. Sprang du så fort du kunde? Ja. Och så hade du en spurt kvar till slutet i alla fall, va? Det är full fart i medaljfabriken, eller? Ja, ja. Ja, ja. Det är gott. Så som det. Thank you.
eller vi är. Vi ska göra så här också, att vi ska låta Christer som står uppe på ledande Kristinskolen ta en bild. Och nu gör vi exakt samma som vi gjorde för de som sprang 400 meter. Och det är att vi låtsas att det här är det absolut roligaste ni har varit med om i energi. Det kanske är så, men det är inte det, men det ljuga. Och det vi gör är att alla säger skit samtidigt när jag räknar till tre. Och så sträcker vi upp händerna. Och ni som har stavat, var jävla försiktigt. Ja? Så jag räknar till tre och så upp med armarna i luften och så ropar ni skit allt vad ni har gjort. Två, tre. Skitdåligt! Det var det lägsta skit jag hört i hela mitt liv. Vi provar en gång till och så tar ni i och så gör ni det som om ni inte hade någonting att skämmas för också. Vi provar det en gång till. Ett, två, tre. Tre, två, ett. Och just nu är det grönt, det är som leder, kommer fram till andra sjukhus och går lite fulla fram. Och nu är det lite rädda ihop i taxinen. Lycka till! Och så påminner jag om att det är sura miner för nu läggs med gatan också här. Ser du någon som ser sur ut, då blir man bestraffad med 10 armhävningar på plats. Så det blir till att le hela vägen i mål. Hela 2 centimeter stöpare! Nu blev det visst en banan till här, men det gör ingenting för vi tar och stoppar ner den i påsen. Då har vi två banan... Två... Oj då! Vänta lite nu. Vi får ta en tredje banan här, stoppar vi den i påsen så har vi tre bananer i påsen nu. Så... Ett, två, tre, fyra bananer det här. Det blir bara mer och mer, men det blir fler bensin. Mer bensin. Jag räknar till tre så säger jag alltså hokus pokus filjokus. Okej, så ska vi se vad som händer med bananerna. Ett, två, tre. Hokus, pokus, fille, jokus. Jättebra. Men då ska jag bara göra så att jag tar undan den här påsklämmen så ska vi se vad som har hänt med bananerna. Då ska vi se. För då, och, nej, men då blir det så här fint. Du såg det röd lite, jag såg ner det här. Det blev biogas och alla bananerna försvann och ni får ge själva en stor, fin applåd tycker jag! Ja, det syns inte sån gas, det syns nästan inte så. Susette heter du, eller hur? Susette, grattis! Tack! Du ser förvånansvärt pigg ut, du skulle kunna springa bra, jag... till. Jag vet inte, jag vet inte. Och du visade det här när du kom på upploppet, du gjorde det mycket Hej Love, grattis! Du är först i din åldersgruppsklass kan man säga. Det var roligt va? Hade du någon koll på det överhuvudtaget? Vi är vinnare! Du ska vara skjuta och du ska rätta upp armarna i luften! Så ja! Applåder! Bra jobbat! Vad är vi på för tid nu Håkan? Hur snabbt har de här sprungit? Ja, de har varit ute i 9.30 nu här.
Samtliga som kommer in har alltså sprungit 2 kilometer under 10 minuter. Det är riktigt, riktigt bra. Jag kan gissa att de piskar många föräldrar om de skulle försöka göra samma sak. Så jag är mäkta imponerad av samtliga som löper här. Ja, jag också. Kanonbra gjort. Vad springer du på nu för tiden, Håkan? 2 kilometer? Nästa fråga. Klarar du av att springa 2 kilometer? Jajamän, sa jag. Det är väl en mil på en timme ungefär. Hej då! Hej då! Hur bra jobbat! Jättebra jobbat! Ni är riktigt, riktigt duktiga alla ni som kommer in i mål. Kom igen, Arvik! Kom igen, Arvik! Fortsätt klappa händerna, de förtjänar applåder, alla som kommer in ur mållinjen. Klappa händerna, inte riktigt, jag lovar. Fy så, vad ska jag ta med domar? Prisstyrning klockan 13.00, alla får medalj och så är det då även fria entré till Borås djurpark, en värdekupon från Älvsborg och en värdekupon från McDonalds, om jag förstått det rätt. Det är alldeles utmärkt, så alla blir belönade för sin insats idag. Och de fortsätter välja in över mållinjen. Hej, Claes-Göran. Hej, hej. Du är första stavgångare i mål, hör jag. Ja. Det är spännande, va? Jättespännande. Kanonväder och allt perfekta förhållanden. Och inga problem med konditionen? Nej, höjdhögsläget har ju gjort 1000 alltså. Yeah.
smakar bra, eller? Ja, det smakar jättebra. Hur går det, Kalle? Det går sådär just nu. Vi ligger lite back med korvarna, men det är bara bra för då säljer vi mycket. Men de ser mumsiga ut. Ja, de är fina, fina. Det går lika bra med cowboy. Smakar de? Han säger att de är de godaste korvarna som finns i hela världen. Smakar de? Var lite kalla. Var de kalla? Ja, de var inte varma. Det är Kalle som har gjort dem, vet du. Varm korv stod det ju, Kalle. Vad är det du säljer? Jag säljer kall korv. Ja, han hinner inte med det, vet du. Det är ingen fart i brasan. Nej, precis. Vad säger man? Ja. Vad ska slinen vara mitt i grytan? Men vi hade öppet hus på Ryaverket i torsdags eftermiddag. Det var över 500 människor där. Så att, ja. Men när man blickar ut här då, Jonas, så ser du ju att det växer mer och mer det här. Ja, det är glädjande. Det känns jättehärligt. Folkfest? Ja, det var målsättningen. Och, ja, vi har väl kommit nästan i mål, va? Det tycker jag. Vad kan du säga idag till våra tittare? Idag levererar vi Borås absolut bästa kranvatten till alla som kan tänka att vara törstiga. Är det inte fantastiskt? Kommer direkt från vattenverket. Se vad bra det blir. Smakar bra, eller? Ja, tänkte det. Vi stannar här. Så tänder vi på här. Vi ser om vi orkar. Jag tror orkar hela partiet. 8 stycken. Ja! Nu får mamma prova också. Nej, jag orkar nog inte. Jo, men vi kan ta det försiktigt. Nej, jag hoppas. Mamma har rast. Jag sa. Sommar och sol, havet och vinden och doft av kaffefor. Sommar, sommar och sol, en himmel så då som viol. Tjugo. Femton. Tio. Nio. 7 minuter förbud. Ser vi någon som ser sur ut? Det blir 10 armhävningar på plats. Lycka till! Trevlig resa! Vi syns i mål! Det är en minut kvar till start. Hur mycket? Vi gör på exakt samma sätt här. Jag räknar från 10 och ner upp och sen så återstår 30 sekunder. 20. 15. 10. 9. 8. 3. 2. 1. Pang! Där är starten. Lycka till! Man får inte knuffas. Upp för huvuden. Ha en trevlig resa. Och kraft kan vara med er. Passa er för den mörka sidan. Vi syns imorgon.